Hello everybody. Hej! Hey. Ja just det här, jag tänkte, nu har det blivit normalt för mig att du sitter med eh, bandage över näsan. Ja, ja Jag tänkte bara, vad är, vad är det du nu, menar? Nu, nu, ni som lyssnar ser ju inte mig i bild liksom. Nej. Men för er som kollar på Youtube, jag måste bara berätta det fort att jag har opererat mig. Mm. Så jag är inte så att jag har skadat mig eller något sånt utan jag har Nej. gjort en operation frivilligt. Mm. Men vi kommer gå in och prata om det lite mer strax. Ja. gör vi. För att vi kan ju börja med att vi måste fira oss. Ja. Eller säga grattis till oss för att det här ja, är ett, ett år. Ja verkligen! Jag var vår bebis firar ett år. Ja. Och Det är faktiskt sjukt, alltså, det har gått så fort. Mm, verkligen. Vi har ja. alltså poddat nu i ett år. Men alltså på något sätt. Det känns typ som att vi har gjort det här för alltid. Mm. Men det känns också som att vi precis började. Ja. Exakt, ja jag känner likadant. Det är ja, Sjukt att det går fort. Men jättekul mm. att vi ändå är så många som är här. på. Ja, verkligen, våra lilla... det är så himla kul att, mm. vi, alltså, att ni fortfarande lyssnar på oss och att ja. vi har blivit så många. Ja, det är jättekul. Ja. Så att, det var väl det vi ville bara säga egentligen, att gratulera oss alla som ja. är, har med den här podden att göra. För att ni är ju lika delaktiga som vi. Verkligen. Så. Mm. Så happy birthday! Yes. Idag är en bra dag. <laughs> ja. ja, det är det. Men helgen för oss har inte varit så bra. Nej, helgen har ju varit lite kaos för oss Vi på kanske då. inte ska, kan, gå in, vi kan inte riktigt gå in på det. Så Nej, men vi att pratade att... om det förut. Att så här, vissa veckor mm. som är liksom... Och så ska vi spela in podd och så har det gått en vecka. Så kanske det inte har hänt så mycket som man kan prata om i podden men det har hänt jäkligt mycket som man bara så här vill säga men man kan inte säga. Precis. Så att det har varit en hel del bara. Väldigt mycket fast båda två. Så att ingen av oss har mått så bra kanske. Nej. Det har ju varit en sämre vecka. Mm, en sämre helg i alla fall. Ja, ja för mig är de senaste veckorna har fan varit mm. dåliga. Jag fattar inte. Jag har haft så tur i mitt liv. Alltså, det är, jag har sagt det så många gånger. Det är bara, ja. Jag, alltså, jag måste så bra, jag har ingenting att klaga på. Och att Jag kan liksom inte hitta något fel eller hur mitt liv kunde, kan, kunde gå fel. Men nu har bara allting gått fel. Mm. Jättetråkigt, verkligen. jag är jätteledsen. Ja, det är jättetråkigt. Men, och det är så tråkigt också att det ska vara så. Att mm. I perioder så går allting med en och andra mm. perioder så går allting emot en. Liksom. Ja, så att det är ju lite mindre ja. kul. Nog om det. Nu, ja. Idag mår vi bra i alla fall. Ja. Det är huvudsaken. Mm. En grej som jag, kan, som jag kan nämna här, för mm. att det här undrar jag om folk kan relatera till okay. helt jävla ärligt. Det är att ehm, jag har en tendens att bli så fruktansvärt illamående ja. när jag åker framförallt med dig. Ja. <laughs> och Jag tror att det här har att göra med att det är, du har ju en hybridbil. Mm. Och jag tror, för att Det är lite likadant, eller det är likadant när jag åker mamma och pappas Tesla. så blir jag också väldigt illamående. Ja. Och jag undrar om det, här, det här måste ju vara en grej. Det kan ju inte bara vara jag. Nej, alltså när jag var liten blev jag jätteillamående och spydde. Ju, alltså jag blev så åksjuk. Men inte längre Tack att... Nej, Jag var också jätteså när jag var liten. Men sen mm. har det liksom försvunnit. Men nu när de här elbilarna har kommit till mm. världen, ja. så, eller har blivit mer att man använder sådana, så mm. känner jag verkligen av att... För jag blir så illamående att när du pratar med mig så är det så här, det går bra att du pratar men när jag ska svara så är det såhär... Uh, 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 uh. Mm, för vi fastnade ju lite kö på vägen hit. Mm. Jag hämtade ju dig idag för att jag var i Solna på kakärenden. Jag skulle mm. hämta upp kakor där som jag beställde från några tjejer i Solna, cookies. De har dock lagt ner nu så att jag gjorde en så här ja. jättestor beställning för att jag älskar deras kakor. De är underbara. Mm, så vi har precis ätit några här. Uh, firat lite ett år ja. med kakor. Precis. Men i alla fall då så då plockade jag upp dig mm. och jag var dessutom jättekissnödig. Mm. Och så du mår illa och så mm. är det kö. Ah. Ja, Fy. så den ena är och den andra morilla och man mm. fast i Det är man fast i nej Men nu är vi här i alla fall och ska sitta här och snacka med er. Ja, mm. så äntligen. Jättetrevligt. Verkligen. Nu ska vi bara diskutera lite med min operation nu eftersom det kommer, eller jag har redan fått massa frågor om det och mm. det kommer ju nog uppstå en hel del nu när jag bara säger att jag har gjort en operation. Vi kanske mm. ska prata lite om det också. Ja. Så att jag har ju då gjort min näsa igen för femte gången. Och nu, jag vet att jag sagt det innan men det har ju verkligen varit alltså typ, att det är något så här litet småfix jag ska göra de senaste gångerna. Mm. Så att det är inte så att jag har gjort, just förra gången gjorde jag en ganska stor operation och då la jag in ett implantat och gjorde jag verkligen förändring. Men sen har ju de tre andra gångerna har ju bara varit för att fixa till någonting som har blivit lite fel under läkningsprocessen. Så jag hade ju fått ett litet, en liten buckla typ på mitt implantat som jag stoppade in i näsan då förra året. Så att den har blivit knölig. Så att då skulle jag bara skrapa bort den lilla knölen. Och, Men vet man vad den knölen berodde på? Är det ja, eller Det är nog brosk, precis. Mm. Då från... Men jag har ju, det var ju ett implantat av kroppseget material typ. som har ju växt in i, fast i min näsa. Typ. Det jag tog bakom mitt... Så det går typ inte att plocka bort? Nej, precis. Eller det går, går ju precis som när du gör en annan operation. Ja, men man får skära bort. Liksom. Ja, så att det fick han ju då fixa till. Och Sen tycker jag även att min tipp, nästipp är finare från höger sida. Eller Då är jag jättenöjd med den. Mm. Men från vänster sida så är jag inte nöjd med den, jag vill vara lika nöjd från båda sidorna. Så då fixade han till det också. Så det var en liten korrigering från tidigare operationer. Sen har jag även gjort mitt R som jag har under näsan. För det R har töjt ut sig. Så det är från min liplift jag gjorde. Och det är den värsta operationen jag gjort, ska jag bara säga också. Så det har ju då töjts ut, mitt det liplift rätt. Och att, alltså att det är mer synligt. Jag har inte stört mig på det jättemycket men nu erbjuder han ändå att fixa det. Jaha, då... jag har inte tänkt. Alltså, R-rätt under näsan är ja. alltså från lipliften och inte från en näsoperation? Några av dem är från en näsoperation också. Men det okay. var ju R-rätt han fixade nu. Mm. Ja, tror jag väl. Eller jag vet inte, är kan ju komma ifrån. Jag vet inte exakt vad du var... Alltså, är det som är, skitsamma. Mm. Du, någon mm. gång öppnade de upp för näsan, någon gång var det för lipplyft. Liksom. Mm. Så att, det har jag ju då också gjort nu, så att ärret är ska vara mindre synligt. Mm. Och Sen har jag även ändrat formen på min överläpp. När jag har munnen öppen så är läppen mer rak. Innan var det mer som ett M. Fattar du? Mm. Ja men jag vet, Du pratade om det här med mig innan också. Ja, så, att, så det har jag ändrat då lite. Ja, Så det är de grejerna då jag har gjort nu. Mm. Du ja. mår bra eller? Jag mår bra. Och mm. det, jag tror att det här kommer bli bra nu. <laughs> alltså, det är min mm. femte folk, operation. Alltså, jag fattar ju att det blir jättekonstigt. Men man ska också vara nöjd när man väl har gjort det. Så vill man ju ja, jag bli jag nöjd. tror faktiskt så att har man väl bestämt sig för att göra en operation en gång mm. och särskilt om det är någonting så centralt som i ansiktet mm. då vill man ju gärna att, det, att man ska bli helt nöjd Exakt. efter en operation. Ja, men precis. Så att, ja. Mm. ja. Exakt, jag tror att det blir mer så då. Ja, ja men mm. exakt. Så, att, ah, nej, men så att jag är jättenöjd verkligen. Du var på the faculty, det här är inget samarbete eller så. Nej. Men eftersom att många undrar så mm. är det på the faculty hos Maximilian Otte. Ja. Och det, är, det är han som har gjort typ alla mina operationer. Då. Mm. Så, men han jobbade på Akademikliniken innan, nu jobbar han då på the faculty. Mm. Och alltså med rummet jag fick där. Ah, alltså, det var som wow. ett hotellrum typ. Det var jättefint och vilken ja. utsikt. Jättefin utsikt, egen badrum, TV. Jag fick dock mm. inte TVn att funka. Det är ju väldigt nytt där fortfarande så att de kanske inte har löst det än. Mm. Det kanske ska fixas sen då att man kan använda TVn också. Ja. Men jag fick inte igång den. Men i alla fall väldigt väldigt eh, trevligt. Jag tycker att det är lite mysigt så här, att operera sig. Man tvättar sig med diskutan innan. Det är väl inte mysigt. Ja, nej men det är ändå det här med att duscha. det är, är ju någon sån här bakteriedödande tvål typ. Mm. Och man blir jättetorr och sträv och klev av den här. Mm. Och den ska man då tvätta sig med dagen innan och sen ska man bädda rent så att man har nya lakan och så. Mm. Och sen duschar man med den på morgonen igen. Mm. Och jag tycker hela det där bara är lite typ mysigt ändå. Okay, ja. Men ja, så att klockan sju var jag där. På plats, ja, du var och... klar ganska snabbt väl? Ja, alltså jag vaknade väl upp vid elva en gång. kanske. Jag mm. tror att jag opererade mig vid typ åtta. Det gick väldigt fort ifrån att jag kom dit. Mm. Jag vet att Andra gånger jag opererat mig på andra ställen och så har jag ibland fått vänta i typ så här fem timmar innan det är dags för min operation. Mm. Alltså verkligen fått gå och vänta länge. Börjat hela förmiddagen och väntat. Det är lite märkligt tycker jag. Mm. Alltså Det är märkligare att man får vänta i fem timmar om man har en tid att vara där sju säger vi. Ja, men exakt. Men så, nej, det har gått bra i alla fall. Och... Jag är jätte nöjd hittills. Då. Jag har inte haft så ont, men jag hade jätteont första dagen. Mm. Så Det sög, ju. så natten där var lite jobbig, och sånt, men det funkade. Men nu har jag inte ont Men allt. en fråga. Sover du på rygg mm. vanligtvis? Nej. Alltså jag, Hur gör sover du nu? Liksom? blandat För jag tänker, Gör det inte ont att sova med så att näsan nuddar kudden? Och... Nej. det gör det inte. gör alltså Jag kan ju ligga på sidan, men jag tror nog att de rekommenderar att man ligger på rygg. Och Jag tror att det blir lite automatiskt att man ligger på rygg. Så jag ligger mm. inte med huvudet nedtryckt i kudden men jag kan ju ligga lite halvt på sidan typ. Mm. Eller vad? Lea vänder ju mig så i den automatiskt annars, <laughs> hela ja. Maten, ja. ja. Ja men vi får hoppas att det blir eh, som du önskar nu då. Mm. Hur lång läkningsprocess är det? Det är ju ett år eller någonting tror mm. jag. Sist så kommer jag ihåg att min näsa var svullen i Alltså, i, måste varit mer, alltså mellan ett halvår och ett år var den jättesvullen. Alltså jag såg mm. verkligen ut som en avatar för att den var så svullen. Liksom. För att det, det var rätt sjukt då. Så, den var jättesvullen. så jag var jätterädd att den skulle bli lika svullen nu. Mm. För att det, det var inte jättekul att se ut så. <laughs> så länge. Men det verkar inte som att den har blivit det. Men förra operationen var ju ändå en väldigt stor operation. Jag stoppade in ett implantat. Eller liksom tog ifrån mm. min Eh, brosk från mitt öra och någon så här grej från min skalle. Du vet, så här, så jag mm. har ju värsta ärret min, bakom mitt öra. Typ. Ja, just det. Så, och så lade de det där i näsan. Och Det blir ju då att man ju ut huden där så mycket så att det blev så otroligt svullet bara. Mm. Alltså jag, ja, Helt sjukt. Så att det hade jag inte velat göra om det skulle vara så svullet igen. nästan. Men nej. nu tog vi ju bort istället för att det la i, så att, ja Vi får ja. hoppas att det inte blir lika illa. Då. Ja, nej, då, jag tror inte det. Jag tar bort. Typen nu om några dagar. Jag har ju då inte gips för att det är bara när man gör lite större näsoperationer typ eller knäcker näsbenet sånt man har där. Jag har ju bara, jag har gjort en väldigt enkel operation ja. nu. Hur många år sedan var det du opererade näsan första gången? 2019 var det. Det är fem år sedan. Så det är en operation, det är en operation om året. Ja klart. Alltså. Ja, men nu får det vara nog min kirurg Max Milan han sa också. Han var nu, sista operationen. Ja, ja, vi får hoppas att det blir så att du blir nöjd. Det är det viktigaste, att du mår bra. Liksom. Ja, så att, och jag var ju verkligen ju nästan, nästan helt perfekt nöjd sist med Det var bara det att den här knölen började växa fram sen då efter mm. ett tag och att eh, när svullnaden la sig att jag verkligen såg att, eller att jag gillade höger sida mycket mer. Mm. Då blev jag jag ville att vänster... Ja, det sitta vet att, som jag att du sa ganska direkt. Ja. Faktiskt. Så att... Eh, mm. men, det här, mm. nej, men nu blir det bra. Det är bra. Det är ja, bra. Är bra. bra. Nu håller vi tummarna för det. Mm. Eh, från det ena till det andra, mm. så är det ju helt sjukt det här om att Bianca har blivit, alltså Ingrosso har blivit slagen i ansiktet. Ja, det där tycker jag är helt, men det är helt stört. Ja. Hon är ju väldigt, väldigt eh, känd liksom i Sverige. och Så mm. så att det är väl klart att det finns hatare där ute. Det finns idioter till allt. Liksom. Men Så är det ju. Men det är verkligen ändå... Det här är det någonting man tänker att folk, så här gör väl inte människor? Mm. Ändå. Men det Nej det är, ju är verkligen inte okej. Okay. Det är Nej. ju jättekonstigt beteende. Det är jättemärkligt att börja men jag hade aldrig gjort det gå gå fram och bara smälla till någon du inte känner i huvudet. Nej, men det sjuka är ju att hon eh, lade typ upp någon video också mm. efteråt oh, och bara sa att jag har slagit Bianca typ så här. Mm. Mm. de det också på TikTok. Ja. Men jag vet inte. Alltså hon kan ju uppenbarligen inte må bra, den här tjejen. Känner Nej. jag spontant. För att Om man går så långt som individ, att man slår någon i ansiktet och sitter och pratar öppet om det som att det här inte vore nog fel ja. och konstigt, det är ju tecken på att man kanske inte mår så bra. Eh, ja, ja, någon typ av störning måste man ju ha <laughs> ja. då. Exakt. Men shit. Alltså... Nej, jag, förstår inte. jag hade verkligen velat se den videon. med den tjejen. Jag har bara sett hur tjejen såg ut. Ja, nej, men Jag tror hon har tagit bort den eller så har den tagits ner. Eller så mm. är det bara att hon har gjort sitt konto privat för jag hittade inte den. Men vet du hur det hade gått med Bianca? Eh, alltså, hon lade ju ut någon. Eller jag, det var inte hon. Jag, jag vet inte om det var på Penilla eller Clue eller mm. vart jag såg det. Men att det var som att hon hade något litet märke. Typ. Mm. Eller, litet märke. Jag vet inte, alltså, jag, alltså, jag vet inte om hon typ fick en bula av det här. eller allvarligt. Var det en boxning, ja. liksom? Typ? Jag vet inte. Men alltså, aj, jag fattar inte. Nej, det är helt sjukt och man blir så här. Alltså, det är ju obehagligt. Ja. Det är riktigt obehagligt. Men ja, alltså är... hela jävla Sverige idag är ju obehagligt. Ja, ja alltså, jag hade ju varit livrädd att gå ut. Alltså, till och med jag kan ju vara alltså, rädd ibland när jag går ut. Typ, för Jag tänker att jag har ju blivit skriken åt, typ Onlyfanshora och typ sånt. Mm. Man vet ju inte vad det finns för idioter. Liksom. Nej, vad precis. som helst kan ju ändå hända. Och Bianca som har en betydligt mer följare än vad jag är. Jag hade varit jätterädd efter det här. Men det är ju också risken att det här händer igen eller inte var så stor kan man ju hoppas. Ja när man får hoppas det. Att människor är lite... Att människor de som tenderar att göra sånt här är liksom uppmärksammade och får hjälp redan. Mm. Så att, för det är jättekonstigt ja. beteende. Jag Bianca är ju så fin och gullig. Och, vad ja. fan har hon gjort? Nej alltså jag har också svårt att förstå det för hon Alltså hon är väl inte så här kontroversiell på så sätt att hon Nej. sticker ut på Nej, något precis. sätt heller, alltså hon jag menar, och alltså Hon yttrar sig väl knappt så mycket om sitt privatliv och så idag. Utan Det är mer hennes bolag. Och... Ja. Så jag förstår jag, inte varför man inte kan Eller varför man kan hata en person som bara är. Mm. Jag förstår ju att det finns och sånt. men att liksom ha sånt agg att man går och slår någon i ansiktet tycker jag är riktigt märkligt. Ja, det är jättekonstigt. Mm. Ja, herregud. Hoppas Bianca mår bra i alla fall. Ja, verkligen. Eh, helt sjukt. I inte okej, okay, verkligen. Nej. Men på tal om eh, influencers, mm. jäklar vad Ben Mitkus har ja. lyckats lura. Ja, men... Eller ja, han, alltså, hans pr-trick är helt galet. Ju. Men jag, jag fattar inte riktigt bara. För att Jag har fått upp massa videos det här alltså, med Caroline. När ja. du sover på natten. Ja, den, är, alltså, den är så hemsk verkligen. Men jag snäller att det inte var hans <laughs> låt riktigt. Nej, det var inte det. Nej. Men så här, så här, för mig. När, när han släppte det här på mm. Tiktok och det började bli en grej och någon kille från Fiveish la ut och jag kan inte stå bakom det här och vad de skrev. Dit. Mm. Jag följde ju deras vloggar eh, ganska frekvent när de körde mm. här 180 dagar. Och då pratade Ben mycket om att, såhär, att marknadsföra sin musik, att han behöver bli bättre på att marknadsföra sin musik och att han satt och klurade på hur han skulle då marknadsföra sin förra låt och lite sånt där. Mm. Eh, så när han la ut det här så tänkte även jag att ja, det här kan vi inte... Alltså det kan inte stämma. Och tankarna blev lite såhär, det här måste ju vara... Han måste ju ha kommit på någon riktigt bra idé för att alltså få folk att gå in och lyssna. Typ. Ja. Så det han gör då, nu släpper vi det här avsnittet, eh, det släpps ju senare mm. så att så här, det blir ingen spoiler. Utan han eh, gör ju då en så dålig låt typ, som han bara kan. Mm. och skapar även en Tiktok-dans ja, till det här där, sorry, ja. som folk gör. och Folk gör covers och det blir liksom världens så alltså, Han har ju hur mycket delningar och ompubliceringar här att Man mm. har gjort videos med hans låt. och och liksom sånt där och sen När den här fredagen kommer då han ska släppa den här låten så är det ju en helt annan låt ja. som heter Caroline. Precis. Förstår du? Ja, exakt och den, Jag har inte, du har inte lyssnat på den. Men jag tycker den är bra. Nu vill jag bara skumma igenom den lite. Ja, den var ju mycket bättre i alla fall än den på Tiktok. Ja, men jag tycker det... den är lite nartig, typ. Naughty. Ja, naughty. Jag får ta och lyssna på den ordentligt sen. Mm. Men det är lite så här. När jag, när jag hörde den första gången jag satte på den i högtalarna hemma. Mm. För en, en grej som jag gillar med Ben senaste låtar det är att han, alltså det instrumentala, In, uh, instrumentala. För att det är lite så här filmiskt. Ja. Typ. Alltså mäktigt, mm. på något sätt. Mm. Det tycker jag är rätt nice. Och sen mm. att han... Um, jag, vet inte, jag tycker att det var väldigt sexigt. Typ. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Det. In, inte det, in, ja, dansen? Dansen. <laughs> nej, men inte det han kanske särskilt så sjunger eller det, alltså det han vill säga med låt eller något sånt där. Men bara det här instrumentala mm. blir lite sexigt på något sätt. Så jag sa mm. det. Kan man knulla till det här? Eller? Är det konstigt? Nej. Nej. <laughs> nej. Nej, Nej. det ska inte jag. <laughs> inte det. Men ja, det var ju ändå sjukt och alltså, smart alltså, tryck ändå. Typ. Ja men utan. verkligen, alltså, han men, har ju mm. verkligen lyckats med det. Ja, men jag, min första tanke var ändå verkligen att, först att han var seriös mm. med den låten för jag tänkte att det hade typ inte förvånat mig. <laughs> för, men jag har inte hört hans senaste låtar eller något Jag, jag har typ inte hört någon låt så, av honom riktigt. Nej. Så jag tänkte att ah, ja, om det kanske, ah, ja, det kanske är väl så här. Han tycker väl det är bra då. Liksom. Men sen började jag ju fatta när folk skrev att den var, måste vara ett skämt. Jag var okej, okay, ja men då fattar jag att Det här måste verkligen vara ett skämt. Så. Nej, men jag tycker att det var så big ups för att det han lyckades med. Och sen också, eh, jag tycker att det är så fint att se hans kärlek till Caroline. Mm. Alltså, det låter Jättecheesy att man sitter där och säger det kanske men jag tycker verkligen att det är fint det är att han tjej. se. Ja det är hans tjej. Överhuvudtaget att han gör en låt om henne och sen så häromdagen så släppte han ju en TikTok med så här ihopklippta videos på de två med den här låten. Från där han har varit till att han är och har hus, två barn, Caroline ja. och kärleken alltså frieri, allting det är många oh, stora de, steg de också? ja det är många Nej, stora God, är steg på ganska kort tid för dem och jag tycker att det är väldigt fint att se det är fint att följa ja uh, särskilt mm, okay. när man själv har sån barnlängtan typ, så är det mm. mysigt att kolla på deras Gud, jag förstår det, jag kanske ska börja göra det där då mm. ja men han är ju lite rolig också ja det... ah, jag kanske ska göra det här, faktiskt ja det tycker jag Mm. mm. Nu byter vi ämne igen till mm. p-piller. Ja. För att när jag var 15 år, eller hur gammal var man, man var då, mm. när man började ta det. Så minns jag alltså, verkligen tydligt för att jag är väldigt här... alltså lyssna på instruktioner är bra. Alltså, så här, och så här vill göra rätt hela tiden. Ja, det är bra egenskap. <laughs> ja, jättebra. Men, och då minns jag verkligen att min barnmorska sa till mig att så här, ja man kan ju skjuta upp mensen. Men det ska du inte göra. Det är inte bra. Mm. Det är jätteviktigt att du inte håller på och skjuter upp mensen hela tiden utan du ska ta dina sockerpiller eller vad det är de här, mm. den där veckan som är fejkpiller och, och få din mens. Det är jätteviktigt för att, ja, någonting. Jag minns inte vad hon sa. Så sa hon inte till mig om men det sa hon till mig och så hon, ska du någon gång på utlandssemester och du verkligen inte vill blöda då kan det vara ett undantag men det får liksom inte, du får absolut inte skjuta upp din mens för länge och ditt och datt. Mm. Och nu så hör jag folk sitta och säga precis tvärt emot att det är bra att skjuta upp sin mens. Nej va? Det kan väl förfan inte vara? Jo va? tydligen och att det, ska för, alltså att det ska vara bättre för att typ såhär inte få, eller typ så att man löper mindre risk för att få typ eh, livmoderhalscancer och sånt. Mm -hmm. Eller vad det nu var, alltså helt sjukt. Okay. Och då har man tydligen sett på typ de som är 80 idag att de var de första som typ började med p-piller och att de som har skjutit upp sin mens mm. eh, att det är mer procentuellt av de som inte har fått vissa sjukdomar. Typ. Okej. Okay. Nej men jättesjukt eller? Ja. Och Sånt här, bara så här tycker jag är lite skrämmande. När saker och ting inte är liksom... Ja, när det ändras. När man tror att det ja. är på ett sätt först och sen är det, visar det sig att det ska vara på ett annat sätt. Då blir man ju så här, men vad stämmer då? Exakt. För att jag kommer ihåg när jag fick p-piller. Då kommer jag ihåg att barnmorskan sa till mig typ att det jag får hoppa över då när jag vill Typ för att jag tycker det är så jobbigt att ha mens. Så då... mm. eller jag eller Jag kommer inte ihåg. Jag var ju så liten då. Ja, det, det är ju 14, 13, 14 eller någonting tror jag jag var. Ja. Så att jag vet inte men det var för att jag hade så pro mycket problem med mänsverk och mycket mens mm. och att jag då skulle kunna då behöva mänsen, om jag mm. ville. Typ. Det var ju därför jag, jag tycker det. att alltså, allt det här med p-piller är så konstigt. Vi har ju pratat om det tidigare men mm. liksom hur bipaxeden är liksom ju ja. lika lång som bibeln höll oh. på att säga. Mm. Och sen att eh, det, är ju så, alltså, det finns ju så mycket negativa konsekvenser som verkligen är allvarliga ja, som svårigheter alltså, att få barn. Och, Precis. Inte få tillbaka sin mens och exact. såna här grejer och helt plötsligt så ska man skjuta upp den hela tiden på mm. alltså, jag vet inte Det, det sägs så mycket så att man vet ju inte vad som stämmer längre. Och Nej. att man typ är så försökskaniner eller va? <laughs> ja. Alltså tänk att det liksom, jag vet inte, det känns bara så här. Aha, vad prövat det här var då? När man ja. får så mycket olika information liksom. Ja, precis. Och jag är fan rädd för sånt där nu efter att min mens försvann. ju. Och jag fick inte tillbaka den förrän Nu mm. Nu har den äntligen börjat bli regelbunden. Ja, Det är ju väldigt bra. Ja. Det är vi glada så det för. Är ju jätte, jättebra. Men jag var ju verkligen orolig att den inte skulle komma tillbaka. Mm. Men jag är ju fortfarande orolig att jag typ inte kan få barn. eller något sånt. Ja, men något sånt. Får du mens så borde det ju vara lugnt. Ja. Men jag inte ja det vet man ju aldrig, men man kan ju hoppas. Det är ett friskhetstecken i alla fall att få mens. Mm. Mm. Ja men det, det är jättebra men det är någonting jag fått börja tänka på nu eftersom att jag inte tar preventivmedel. Mm. Ja, jag så. såg på tal om mens att det var, ja. eller så här jag har sett på, det är inte i Sverige då utan det är väl i USA säkert eller jag vet inte vart det var. Mm. Men i vilket fall, eh, folk som börjar lägga ut på TikTok att eh, när de har män så får de presenter och sånt från sina pojkvänner. Okay. Som är typ så här. tack för att du går igenom det här varje månad på grund av att det är en anledning till att vi kan få barn i framtiden. Fint. För det är ju lite så här... Ja, mänsverk, hormoner, att blöda. Mm. Det är ju en jobbig grej, men ja. det är ju på grund av det som man sen kan få barn. Liksom så ja. Det är ingenting som jag kräver av min sambo direkt, alltså Absolut inte, men jag tycker att det var en fin tanke. Ja, det Den har jag inte ens tänkt själv som kvinna. Liksom. Nej, inte jag heller. Nej. Det är bara tänkt i en självklarhet. Ja alltså, exakt, man är så van med att så här är att vara kvinna. Liksom. Jippi! Ja. Det är så kul så många gånger. Mm, precis. Mm. För några veckor sedan på kontoret så mm. hände det en så konstig grej. Ja. Jag sprang ut därifrån gråtandes typ. Mm. För att jag blev så och fick som panik. För att det som händer då är att jag ibland när jag redigerar på min dator och sånt och så behöver mitt redigeringsprogram ladda och så orkar inte Jag eller jag vill åka hem, men jag vill orkar inte vara där med medan det Så Då brukar jag bara eh, sänka ljusstyrkan på datorn och sen låser sig skärmen av sig själv. Mm. I alla fall. Så att När jag kommer dit på morgonen dagen efter, och går in på datorn så ploppar det upp en upp massa så här rutor, typ som att någon har haft någonting istoppat i min dator. Mm. Och så står det FRA spaningsenhet Typ kunde inte koppla. Alltså, nå någonting typ. Då. Mm. Och Då blir jag ju livrädd. <laughs> liksom. Dels för att mitt ex hade spionprogram och grejer och jag tycker att sånt här är lite läskigt. ja det är det. Och att det står spaningsenhet. Mm. Jag var såhär what the fuck? Och så googlar jag och FRA är ju då försvar, alltså någonting med Sveriges försvar, försvarsmakten. försvarsmakten eller någonting. jätte Jättemärkligt och vi har fortfarande ingen aning om vem det är som har kopplat in någonting till min dator. Nej. Men vi har ju en naprapat på vårt kontor. Du, oj du bara så, det är han? Nej, nej men, skyll inte på honom och så. <laughs> <laughs> nej, nej. Vi, bara, vi, vi vet inte vem det är men vi har ju en naprapat <laughs> på kontoret. Vi, vi börjar om vi börjar om. Så att vi är ju ändå några stycken som sitter på kontoret. Ja. Och ingen, vi har pratat allihopa och ingen, det är ingen som har kopplat in någonting där. Nej. Men det kan ju vara så att till exempel så har vi en naprapat på kontoret <laughs> och han har ju kunder ibland ja. så, som kanske sitter i och väntar och kanske då ser min laddare, för jag har ju då en laddarsladd kopplad till min dator mm. och att någon då kanske har lånat den för att ladda sin mobil eller något mm. Men det är jättekonstigt ändå att göra det tycker jag. Ja det är konstigt. Men det är ingen som har gjort det. För att, eller I alla fall så kan inte han komma på typ vem det skulle vara i så fall. För han han ah, har pratat med honom? Ja, och han har ju koll på vilka som har varit där. och mm. Vi kan verkligen inte alltså, hitta vem det skulle vara. Men, så vi vet fortfarande inte vad det här av, var för någonting. Nej. Men i alla fall då så testade vi att koppla in min, eller mammas mobil till min dator och ser mm. om det kommer upp då samma rutor. Och då gör det det, bara då att det står Ansofis iPhone. Så det är typ någon som har bytt sitt namn då på sin telefon till eh, FRA spaningsenhet. Fast det är jättekonstigt att någon skulle göra det. Alltså What the fuck, har man ens koll på FRA? Ja, alltså, det är ju någon som kanske vill skämta med mig eller något. Eller så är det ju FRA, men vad fan ska de ja, med men min dator till? Jag, jag tycker bara att det är så konstigt. Alltså, för det första så uh, har ju inte polisen varit där. Det hade vi vetat det. Ja. Men, det, men det är, jag det tycker inte, att det är konstigt. eller? det är inte polisen, det är det, det är inte polisen. Nej men Försvarsmakten eller nåt. Ja, jag, jag googlade ju på det där. Jag fick ju upp någonting. men vad, jag minns inte vad det var. Nej, men, nej, jag, vet inte, jag tycker bara att det är väldigt konstigt. Och sen, Jag fick ju panik för du ringde mig direkt ja. när du såg det här. Ja. Och Jag bara oh shit vad är det här? För jag sitter ju också på kontoret och jobbar där med liksom... Jag har ju mm. VPN och grejer och sånt så att man inte ska kunna komma in på Alltså företags eh, mm. sånt som inte andra ska komma åt. Liksom. Men fortfarande bara säga gud det här var obehagligt. Och sen mm. så ser ju du, det jag tycker är så jävla sjukt i det här också, det är att när du ska gå till din bil så står det liksom typ poliser där. Ja precis, hur många civilare som helst. Ja. Och två stycken av dem kom och knackade på min ruta liksom, och frågade mig klarade av att köra ut, typ. jag bara ja det går bra. Ja. Så det var ju typ ett, men jag tror det där måste varit ett konstigt sammanträffande för vad skulle de, alltså, varför skulle de vilja mig någonting? Jag ja. har ingenting med någon kriminell att göra. Något, eller? Nej exakt, Så, nej, men, alltså, det är ju, man får ju såna här paniktankar ja. när man ser något sånt här. Och här. Coincidence. Alltså som ja. att polisen är där. Man kopplar ihop det fast det inte har någonting med varandra att göra. Ja, det blir bara så jätteläskigt. Så. Ja men verkligen jätteläskigt. Alltså sjukt obehagligt. Ja, så vi vet fortfarande inte vad det här är. Men det är någon Nej. i alla fall som har varit i kontoret och kopplat in sin... det är ju jätteobehagligt att någon har... Jag vet. Det är ju det som är grejen, men det måste vara en kund eller någonting till vår ja. som han Kanske någon kund som åkt med Men jobbade med, han en... den kvällen? För jag drog ju innan dig den dagen vet jag. Sen så drog du. Jag vet att han var, sen, jag tror eller jag att han var kvar. Jag kanske inte ens var där den dagen. Men alltså, jag har verkligen för mig att han var kvar när jag gick från kontoret och lämnade min dator på. Och Sen var jag ju först där på morgonen. Eller om han då naprapaten redan var där. Mm. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men i alla fall så kommer jag verkligen ihåg att vi pratade och diskuterade om vem det skulle vara som har varit här men vi kunde inte komma på. Och Vi har ju larm och allting på, alltså i lokalen. Så det är inte så att någon kan ha gjort inbrott. Och varför skulle de vilja komma åt min alltså, dator? Ja, nej, Det är jättekonstigt. Någon som vill ha gratis nakenbilder? Typ. Ja typ, alltså, det var min första tanke. Att ja. Nu har det varit inne någon som vill ha lite material här till kvällen. Mm, men det finns ingenting ens <laughs> där på. Så att, eh. nej. Eller så är det någon som, som var kund till honom som också jobbar på det här FRA. Ja och bara ville ladda sin telefon. Ja. Alltså jag vet inte. Det är jättemärkligt bara. Alltså det är ett mysterium. Men vi, mm. Jag kommer uppdatera er om det, om vi får några svar. Men... Ja, det måste vi göra. Alltså jag vill gå till botten med det här. Ja, eller hur? Men samtidigt så vill jag bara glömma bort det. En sån här typisk grej som jag har blivit att tänka på på sista tiden för att jag gjorde det här om dagen. Mm. Det är... Du vet, när man, man vet att så här, men antingen typ så att man ska man gå ut med soporna Mm. Eller att man har någonting som man ska ta med sig. Till exempel att jag vet att så här, jag ska ta med mig min kan du relatera tröja till mm. dig nu när vi ska podda. Ja. Och så lägger man den vid ytterdörren för att man inte ska glömma det. Mm. Och sen när man går ut genom ytterdörren så kliver man över det. Ja. <laughs> jag förstår <laughs> inte. Alltså jag förstår inte hur Nej. det är möjligt. Så många gånger som jag har gjort det här. Mm. Lagt saker vid dörren för att så här, jag får inte glömma det här. Mm. Och sen så går man, kliver över. ja men Jag fattar inte heller. Nej, men det är det sjukaste. Mm. Vart det är uppmärksamheten? Va, vad är det jag tänker så mycket på när jag går hemifrån att jag inte ser det jag har lagt framför dörren? Ja, jag vet. Jättemärkligt. Så, mm. så kan verkligen vara för mig med. för Jag är ju rätt bra på att glömma saker. Så. Mm. Men eh, ibland hjälper det. Men inte alltid. Nej, det är, ja, jag vet inte. Jag bara, jättekonstigt. Ja, men det är jättekonstigt. och jag undrar också om det är en sån här attention deficit disorder... Ja, det, det alltså. Ja, jag har tvungen att tänka. Var, va? <laughs> Okej, ja, ja, visst, är, det, det heter väl det? Attention deficit hyperactive disorder. Ja, just det. Ah, det ja, det är om det, det är, ah, det något, är sånt. något. sånt. Här, ja. Ja, det är i alla fall någonting som gör att man inte ser det man har lagt fram. Mm. Ja. Är det någon som kan relatera? Det här är det säkert. Ja, antagligen. Uh, whatever. Jag, det var mitt problem. Ska vi ta en följare istället? Ja. Uh. Då är det en som skriver så här. Hej, jag har ett problem. Min bästa kompis hade en kille som hon var tillsammans med i några månader. De var ganska seriösa. De tog ett gemensamt beslut att inte vara tillsammans längre. Under tiden som min kompis och hennes kille var tillsammans så träffade jag hans bästa kompis några gånger. Jag gillade att vara med honom men sen de har gjort slut så har min vän blivit arg på mig och sagt att hon tycker det är fel av mig att vara med honom igen och om jag skriver eller träffar honom en gång till så vill hon inte vara vän med mig. Inom parentes, dessa killar har även varit ganska dryga mot min vän efter att de gjorde slut. Vet inte vad jag ska göra, kan ni ge mig tips? Ni är bäst. Gud, wow. Jag har en del... Ja, Börjar du. Okej, okay. alltså... Vad känner du? Men jag, så här, jag har två saker att säga. Mm. För det första så tycker jag att man väljer själv vem man vill vara vän med och inte. Mm. Men med lite omdöme. Så. Och personligen så hade jag... Nu vet jag inte på vilken nivå de är dryga mot Nej. hennes kompis. Men personligen så hade jag inte velat vara vän med någon som behandlar en annan människa dåligt. Och särskilt Nej. om den andra människan är min vän. Liksom. Ja, exakt. Om någon behandlar dig illa mm. så vill inte jag ha med den personen att göra. Nej, till Nej precis. Då hoppas jag att du nu, om du träffar de här killarna, eller att de är då taskiga mot din kompis eller typ dryga mot henne, att du har sagt till dem ja. i så fall. Och att, men om det fortfarande inte sker någon förbättring, då så fattar inte jag heller varför du ska vara med dem. Alltså, för Det blir jättekonstigt då mot din kompis. Om, ja. Jag fattar om man är jättekär dock. Kanske, typ. men jag tror men... att det, där, det där är nog generellt ett problem. Alltså Säg att jag är i en relation mm. och vi har ju gemensamma vänner. Mm. Och Säg att till exempel... Eller ja, blir det samma sak? Jag vet inte. Ja, ah, Skitsamma. Jag vet inte hur jag ska måla upp Nej. det i ett annat scenario. Men just den här grejen att, man, att det ska ta slut. Mm. och så ska man inte kunna umgås med de kompisarna längre. Nej. Alltså så tycker jag ju inte att det ska behöva vara Nej. så länge partnern i fråga inte har behandlat en illa. Ja. Alltså till exempel om min partner hade behandlat mig jävligt illa mm. och du som är min bästa vän Sen gör ni vän, bara, slut? Ja. Och sen hänger jag med din killes ja. bästa kompis och så hänger jag med även din kille fast att de båda två har varit taskiga mot dig. Ja. Det blir ju konstigt för jag hade ju tagit ditt parti där och visat att jag inte stöttar att de är taskiga mot dig. Ja, exakt. Så Det blir då annars som att jag tillåter att de är elaka. Det blir jättekonstigt bara. Ja men och sen också en sån här grej som jag tror är vanlig när man är uh, ung. Att folk då, typ säger då att hon personen som skrev det här uh, mm. är med de här två killarna, alltså hennes kompis ex och hans uh. Uh, kompis. Och sen så pratar de killarna skit om hennes kompis när mm. hon är med. Ja, jag jättekonstigt. hade aldrig kunnat vara med och acceptera en sån situation. Nej, jag vill ju inte umgås med någon som sitter och snackar skit om dig. Liksom, nej, till exakt. Det blir jättekonstigt. Mm. Ja, nej, det blir, det blir jättekonstigt. Alltså, Men hade det varit så... Eller jag vet inte. Ja, ja, ja. Men om vi leker med tanken då så här att de inte var dryga mot hennes kompis. Mm. Då är det ju okej det ju att okej. hon är vän med hennes ex-kompis. Ja, precis. Men hon kanske inte behöver hänga med hennes ex Kanske ändå. Nej. Just, kanske vänta lite med det. Ja. Det blir lite ändå lite konstigt om det är färskt liksom, och kanske känsligt. Exakt. Så då kanske man kan ta lite avstånd till en början och sen kanske ni alla kan bli kompisar. Men som att de verkar vara taskiga, lite dryga, då är det ju så här, är det ens, hur skulle de vara då om du också slutade träffa dem? Mm. Då kanske de börjar mm. snacka skit om dig också eller blir Exakt. dryga mot dig. Nej, Jag tror att du behöver göra en värdering i vem du helst vill vara vän med. Typ. Ja. Och förhoppningsvis är det din tjejkompis i och med att de här killarna verkar vara dryga. Ja mm. precis, det verkar inte vara några mm. bra personer då om de är dryga. Alltså om det är ett problem att de är dryga så mm. är kanske. Men jag vet inte, du här, hon, hon kanske är jättekär också. I den här... Men det verkar inte så som att hon var jättekär va? För hon skrev ingenting om det. Nej, hon skrev inte att hon var kär. Hon skrev bara att hon hänger med hennes ex. Ja, det, är det jag vet. Alltså. Det är... Det är... Kompis, ex, kompis. Mm. Ja, du, jag tycker det här att eh, man får nog avgöra vem som är viktigast i den här situationen. Din mm. kompis eller de. Vad är viktigast för dig? Mm. Ja, det får du göra. Och sen, sen oavsett, säg alltså, från när folk beter sig. I 100 procent. Alltså, det hoppas jag verkligen. Särskilt mot din kompis. Liksom. Ja. Nej, det, det ja knivig situation men vi tror att du löser det faktiskt. Mm. Känn ja. efter Precis. själv vad som och känns Och prata best. med din kompis. Alltså jag misstänker att du inte vill såra henne. Nej och man fattar ju att hon tycker att det känns tråkigt om du är hennes bästa vän och sen så umgås du med några som är dryg mot henne. Mm. Då blir hon ganska ensam i det. Ja. Det är betydligt bättre att ni två mogna tjejer står upp för varandra och mm. att de här killarna får skämmas lite för att de inte kan bete sig. Verkligen. Mm. Precis. Då är det dags för oss att avrunda veckans Ja, avsnitt. det var dags nu. Mm. Men vi tackar jättemycket för att ni har lyssnat på oss det här ja. avsnittet och hela året. Verkligen, verkligen. Ja. Så gör er förberedda på ännu ett fantastiskt år. Ja, med ja. oss. Med oss oui. ja. <laughs> Jag ska gå och hämta min hund på dagis nu. Ja, vi måste springa iväg och göra det. <laughs> ja. Men ni får ta hand om er. Puss mm -mm. och kram. Puss ja. och kram. Hej då. Hej då.